Äter, äter du bara ost med gaffel nu? Har han riven ost på en tallrik och äter det med gaffel? Det kan man inte göra. Har du någon gång önskat att du kunde äta en sak och en sak only? Nej, inte jag heller. Ja, kanske möjligtvis när man var liten, när man var ett barn. Då kanske man önskar att man bara kunde äta typ, vad fan vet jag, godis eller chips eller whatever. Pannkakor. Vad nu barn tycker är gott. At all times. Men som vuxen så är det den sjukaste tanken någonsin. För att man hade saknat annan mat och man hade tagit emot skit. Men tydligen så tänker inte alla så. Meat a cheese addict. Det är alltså en man som typ bara äter ost, om jag har förstått det rätt. Det är alltså en man som är beroende av ost. Freak eaters. Vi har tittat på den här scenen tidigare, men det var rätt länge sedan nu. Har du inte sett de andra avsnitten kan jag varmt rekommendera dem. Kommer länka dem i slutet av denna videon. Och innan vi sätter igång och börjar titta, ska jag säga att om du inte redan följer mig på Instagram, gör dig att simulusette heter jag där. Försök att lägga upp så mycket bra saker jag bara kan på Instagram. Jag tycker det är fett roligt att ta foton. Så att jag blir jävligt glad när ni vill följa mig där också. Tack så hemskt mycket till er som gör detta. Jag uppskattar det support. Okej, låt oss börja titta. David Nunley lives and works in Huntington, Cambridgeshire. Every night after a hard day's graft, he pops round to see his kids, Harry and Dan. Oj, nära. Okej, här är han. The cheese man. Vad heter han? Dave. David. David. Varför känns det som alla britter som har tv-program heter typ Dave eller David? Det måste vara ett av Storbritanniens vanligaste namn. Det är en side note, men skitsamma. Okej, the cheese man. Dave is a hands-on dad in every way, except when it comes to the dinner table. Jag hoppas inte han matar dem med bara, uff, vilken vidrig. Alltså, regelbundna följare och tittare av den här kanalen. Ni vet att jag inte gillar barn. Jag har svårt för barn. Alltså, det där, titta vad kladdig den är. Tum blick, kladdig mun, usch. Men ja, jag hoppas inte han matar sina barn med bara ost. Jag hoppas han håller det till sig själv. While his kids took into a tasty hot meal of meat and veg, Dave prefers something more chilled. Ja. Där sitter han. Sitter han och skäms. Äter du bara ost med gaffel nu? Har han riven ost på en tallrik och äter det med gaffel? Det kan man inte göra. Alltså, snygg tatuering. Ja, okej. Okay. Ja, så här sitter han och äter sin ost. Så som Gollum. I've never had a hot meal in my life. Vet du, stopp, what? I've never had a hot meal in my whole life. Inte ens när du växte upp, inte ens när du var ett barn. Vad har du för föräldrar? Jag har aldrig ätit en varm måltid i hela mitt liv. Hur är det möjligt? Hur är du still alive? Och också vilken jävla Blink-182-look han ligger inne med. All I've eaten is cheese, crisps, bread and butter. Not very varied at all. Allt jag ätit är ost, chips och bröd och smör. David, det kan man inte leva på. Man kan inte, du kommer få sjöbjugg. Man kan inte leva på fucking ost, chips och bröd med smör. Det är inte rimligt. Hur står du upp? Hur är du vid liv? Man borde bli sjuk. Since he was 18 months, Dave has shunned any hot food. Ja, men då har du ju det svaga. Sen han var 18 månader gammal så har han vägrat äta varm mat. Du har de svagaste föräldrarna i världen, om inte de tvingar dig till att äta varma måltider. Vilka föräldrar är bara så här, ja men okej, okay, ät du ost, chips och bröd med smör då? Det är väl ingen förälder som gör det! The main staple of his diet since he was a toddler is cheese. Det kan inte vara the main staple sen han var en bebis är ost. Hur kan det vara the main thing man äter? Ost! Vad är ost ens? Ost är typ fett. Det är fett och liksom laktos. Det är vad det är, det är vad ost är. Det finns ingen näring i ost. Which he eats for every meal of the day. Even down the pub, Dave sticks with his usual mild. Mild cheddar, that is. Herre min gud. Hur gammal är du, my dude? Din stil säger typ 20, men du är långt mycket äldre än dig. Och så här håller på, jag äter bara ost och chips. Ja, okej. Okay. Ja. All right, for me, to have a small plate of grated cheese, please. What, just cheese on its own? Yeah. Nothing else? No, nothing else, just plain cheese on its own. Hur kan man ens beställa? Jag vill bara ha riven ost. Jag vill ha riven ost på tallrik. Det kan man inte beställa. Det finns inte på någon meny. So you're always conscious of whether people are looking over your shoulder, whether they're wondering why you're not eating, whether what's wrong with you or... Klart som fan! Förlåt att jag pausar så mycket, men alltså what the fuck. Han bara, det känns alltid lite jobbigt att folk tittar en över axeln och tycker att det är konstigt det man håller på. Du äter riven ost med gaffel. Det är klart som fan folk tycker att det är konstigt. Det är otroligt konstigt. Whether you're just fussy. After 28 years of eating the same thing, Dave has had his fill. Han och jag är lika gamla. Kan vi ta in det? Jag och den mannen, vi är lika gamla. Jag är ostkalla här. herregud. Du, det är dags att växa upp och sluta äta ost. I get very bored of my diet. It's not very much to choose from. And you go home and look forward to your dinner. Well, all I've got to look forward to is me cheese and crisps. Vad menar du nu? När jag säger, ja, jag har ju väldigt tråkig diet. Jag har tröttnat på det, för det finns inte mycket att välja på. Alla andra ser fram emot att komma hem och äta middag. Men jag får bara äta ost och chips. Det är inte som att någon tvingar dig att äta ost och chips. Du har valt det själv.
Det är du som är Mr. Chips och ost. Du kan ju äta någonting annat. Har du testat chili cheese tops? Det kan ju utveckla på ditt cheese-spektrum om inget annat. Pommes? Alltså jag vet inte. Jag tänker alla sådana här människor, ni måste ju börja utöka smått och sen kommer ni helt plötsligt sitta där med någon vanlig middag till sist. Han vill ju till och med äta andra saker. Varför gör du inte bara det? Dave likes to think he's the Jamie Oliver of cheese and crisps. If I'm tired and perhaps can't be bothered to stand in front of a cheese grater for a little while or... Skojar du nu eller skojar du inte nu? Jag tycker att han är The Jamie Oliver Cheese and Crisps. Om man inte orkar riva osten, då lägger han bara en ostklump sådär. Ett ostblock. Och sen så lite chips på kanten. Han äter ändå från en tallrik. Det hade han inte bara kunnat äta direkt av förpackningen. Just had a hard day I suppose. And I shall go for the easy meal. Just off the lamp. Just for... Ja, men fy fan vad äckligt. Vad äta den där jävla orangea osten bara rakt upp och ner som om det var en fucking chocolate bar. Det är vidrigt. Alltså vidrigaste tummarna. De är smutsiga. Usch. This is dish number two. This is my... David, my man. Det är samma sak. Det är samma sak fast nu har du två block of cheese. Och någon annan typ av chips. Annars är det ju exakt samma. Det är fortfarande chips på en tallrik med ett block av ost. Det är ingen skillnad. Hula hoop special. Fairly simple. You just want one ready cooked hula hoop. Pick it up, place it over the cheese. Han har så äckligt finger. Tvätta dig. Klipp dina naglar. Folk som har smuts under naglarna så här, det är äckligt. Sluta med det. Det är snusket, det är bakterier. Det är som poop you have under your nails. Get your shit together. Två. Vad håller du på att leka med maten nu? Nu håller du trycker på... Nu trycker han ner de här jävla hula hoop chipsen ner i ostblocket. Varför det? Vad gör du nu? Han vill ha det i mitten eller vadå? And as you can see, we have the cheese inside the hula hoop. Ja... Yeah. Wow. Nice. After a hard week at work, I'll roll the boat out and treat myself to a special à la carte menu for a weekend where... Vad kommer det vara här nu? Han har täckt över det. Det här är hans à la carte meny. Och det är helg och han ska unna sig någonting. Då kommer den här rätten fram. Vad tror vi att det är? En tredje typ av chips och tre block av cheese, eller vadå? I've actually got to use a fork. Here we have dish number three. Great. My man. Det är exakt samma som första. Det är bara att ha rivit osten och lagt den i mitten. Det är samma chips. Och det är samma ost. Hur är det här och du har en grön tallrik? Det är det enda som är skillnaden. Alltså, det är... Jag blir så trött. Cheese and crisps. This to me is my posh nosh. Det är posh nosh. Vad är en posh nosh? Äckligt är vad det är. Dave might joke about it, but in truth... He's incredibly embarrassed about his eating habits. Men fan, ät andra saker. Varför äter du inte andra saker? Du måste komma till varför du inte äter dem. Tycker du det är äckligt? Eller är det bara en sån här grej som du har bestämt för att jag äter ingenting annat? Jag har aldrig gjort det, jag kommer aldrig göra det. Du vill ju uppenbarligen äta andra saker. Testa. Allting smakar ju... Man kan ju inte säga att jag bara gillar en sak. Du har ju inte smakat allt som finns i världen. Så du kan ju inte säga att du tycker allt annat är äckligt. Saker smakar olika. Du kan ju inte jämföra liksom spaghetti och köttfärssås med fiskpinnar. Det är ju inte samma sak. Börja äta cheese heavy dinners. Jag vet inte fan. Mycket parmesan på den jäveln. Då är du hemma. As David's only eaten the same crisps and cheese for the last... 28 years, I personally really can't see him changing. Du ska skämmas, din åsna. Det är ditt fel att han är på den här dieten. Det är ditt fel. Och hon tror inte på honom på fem år. Hon bara, han har aldrig ätit någonting annat. Jag har svårt att tro att han kommer att äta någonting annat någonsin. Vad är du för sjuk jävel? Det här är ju något du har kokat ihop. Hon är ansvarig. Hon får honom att äta någonting. Det är hon. Det är hennes fel. Där har vi ansiktet på vems fel det är. Fucking donkey. Although I know in himself he would really love to. Since reaching adulthood, Dave has tried everything to change his eating habits, but to no avail. Vad menar ni med det? Det kan han ju inte ha gjort. Jag tror inte på dig. Han har gjort allt för att förändra sina matvanor men inte lyckats. Vadå? Vad har han gjort? Har han smakat på saker? Har han tvingat sig själv att äta det? För jag menar, det är ingenting som är giftigt för honom. Sen om man inte tycker det är gott, det är väl en sak. Men man kan fan brösta sig genom att äta andra saker också. Även om det bara är en tugga av någonting. Du kan ju ta dig igenom det. Det är inte som att du spyr för att du äter något som är äckligt. Sen är det kanske inte så jävla enjoyable. Men det spelar ingen roll. Baby steps framåt. Och om man verkligen vill, då förändrar man saker. Now living alone. Over the next 4 weeks, Dave's set on beating his hot food phobia. And sitting down for a cooked dinner with his kids.
Okej, så nu ska han försöka. Alltså nu när Will he lives alone. Hon har kickat ut honom. Tror fan det är om han bara äter ost och ser ut som någonting från Blink 182. Jag hade också kickat ut honom. Att du har två barn är sinnessjukt. Men okej, så nu ska han då gå. Nu ska han då göra någon självterapi här och lära sig äta varm mat så att han kan äta en middag med sina barn. Det är ändå fint. Han har ändå en bra reason. Han vill äta middag med sina barn. Kom igen David. It would be unbelievable for me to be able to eat something different. It make me very happy indeed. Ja men du, jag förstår inte vad är problemet. Jag har ju sett andra sådana här program med folk som bara kan äta en sak. Och då är det ju att de typ såhär börjar gråta och de får typ mental breakdown så de ska äta någonting annat. Men han verkar ju inte riktigt ha det problemet. De har inte sett att han försöker äta någonting annat. Men han vill ju verkligen äta andra saker. De andra har varit så här att de typ tvingas till det. Han vill ju själv. Det känns som det borde vara så mycket enklare då. Eller? Sådana musiker och klippbilderna. Titta på den. The Cheese Man. Ja, och där var det slut. Vi fick aldrig veta hur det gick, om man lyckades eller inte lyckades. För som alltid med såna här avsnitt på YouTube så är de alltid så jävla nerklippta. Men vi kan ju hoppas. För han och för hans barns skull. Tack så mycket för att titta. Jag hoppas att videon var rolig. Om du gjorde det, inte redan prenumerera på kanalen, gör det. Jag släpper flera stycken videos i veckan. De vill du inte missa. Klickar du på ringklockan så får du notis när jag släpper någonting nytt. Och så vidare och så vidare. Då missar du inga uploads. Och så följ mig på Instagram som sagt. Tack så mycket till er som gör detta. Ni får ta hand om Anna Kings community. Jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses när vi ses. Hoj!